Jo, men så här då va. Alltså i vanliga fall, Marie-Louise, nu är jag på din gård och jag har min brevutdelningsrunda. Mm. Då hade jag kommit med någon liten portfölj och lite brev till er. Men det gör jag ju inte nu då. Nej. Vad ska ni med de breven till? Klarar det gott utan? Mm. Gentemot alla brevskrivare så känner jag ju förlåt. Men det kan inte hjälpas att det blev som det blev. Men det här känns ju bara så bra. Det är så roligt. Det är så roligt att se er. Ni är verkligen fantastiskt fina ihop. Det känns som att det är han jag har väntat på. Liksom. Allting bara klaffar ju. Mm. Tanken är att han ska flytta hit. Och jag hoppas att barnen följer med. Och sen bygger vi upp något tillsammans. Så det är ju det som är, det är drömmen. Om det nu är så här rätt, kommer du att fria nu ganska snart? Håll för öronen. Nej, hon får inte lyssna. Nej. Riktigt. För det här, när programmet hänt, då har det säkert redan hänt. Så nu vill jag fråga dig. Alltså du... Förlovningsringen sitter. Förlovningsringen sitter. Var sitter den? Inte än. Nej, men... Den sitter definitivt när programmet sänds. Hörde du allt? Nej, jag hörde inte. Drömmen är ju att vi ska gifta oss. Det vill jag ju. Nu har jag träffat den rätte. Och givetvis åka häst och vagn. Och du förväntade dig ju sådana för att han friar, va? Inte att du ska behöva ta tag i saken själv. Nej, det får han väl göra. Ja. Om jag fixar hästarna, liksom. Det är ju det minsta. Ha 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 ha.